där och varmt välkomna ska ni alla vara till... Nej! Jag bara skojar. Så här är det, är många som funderar över den här ligalåten som vi ska göra med Mike Emilio, Bente och Benjamin Beats som släpps via Co-Right. Man kan alltså investera i den och så vidare, och hur fungerar då det här? Så det här känns lite töntigt, jag är ju ingen talare. Co-Right, det är en plattform som vi artister som jobbar independent kan välja att lägga upp musik via. Många artister, de har skivbolag i ryggen och skivbolagen hjälper ju till att pusha låtar på till exempel Spotify eller få ut låtar på radiostationer och så vidare. Men vi som jobbar independent, vi pushar ut vår musik helt själva. Anledningen till att vi har valt att lägga upp låten via Co-Right är för att man kan använda fansens engagemang tillsammans med vårat engagemang till att göra låten ännu större. De pengar som vi artister tjänar på att en låt spelas i till exempel radio eller på Spotify eller på YouTube, det kallas för royalties. Och Co-Right, så kan alltså du investera i låten och få en del av royalties, och på så sätt så kan även du som fan tjäna pengar på låten. Utöver att du får din del av royalties av låten, utöver att du som investerar får en del av låtens royalties, så kommer vi även att bjuda in till ett VIP-gig där vi, LBSB alltså, Mike Emilio, Bente och Benjamin Beats kommer att riva av ett set vardera på cirka 30 minuter. Zika. Själva tanken är att man ska få med så många som möjligt på tåget. Så det viktiga, det är att du investerar, inte hur mycket du investerar. Vi blir lika glada om du investerar 100 kronor eller om du investerar 1000 kronor. Du får en lite större del av royalties ju mer du investerar. Men det viktiga är ju som sagt att vi ses på det här VIP-gigget. Och sen får du fråga dig själv vad du tycker att det är värt. Det här gigget kommer genomföras på Cirkus i Stockholm och det kommer finnas maximalt 500 platser. I och med den situationen som råder i Sverige och världen just nu så kan vi inte bestämma ett datum för det här gigget. Men ni kommer att få komma på det här VIP-gigget. Datum kommer bestämmas så fort vi vet lite mer om situationen. De pengar som vi får in, tagning 47. De pengar som vi får in genom att ni investerar i låten kommer vi i våran tur att investera i att göra låten ännu större via PR, reklam och så vidare, och hitta på roliga grejer och bland annat finansiera då det här gigget som vi kommer göra på Cirkus, som ni som investerare kommer få komma på. Fan! Utan er så är vi absolut ingenting, och det här är ju den perfekta plattformen för oss som är independent som artister. Att låta er som fans hänga med på låten, och tillsammans då så kan vi lyfta låten så vi får göra fetare gig. Vi kan träffas ute, vi kan göra mycket mer saker runt om musiken så att ni får se oss mycket mer och att vi får träffa er mycket mer. Nu är det inte så jävla många dagar kvar av den här kampanjen, den har redan dragit ihop en del pengar, men vi vill ju pusha det här så jävla mycket som möjligt, och vi kommer att visa för er vad de här pengarna tar vägen genom de här PR och adsen och så vidare. Så att nu kör vi tillsammans och ser vi till att göra det här till en jävla fet låt som varenda jävel där ute kommer höra. Ha det så jävla bra, vi ses på den andra sidan. Peace.